Hej, välkomna tillbaka till Göte med Arve. Idag ska vi tvätta en grävmaskin. Hej, välkomna tillbaka till Faluns nya bilvårdsprodukter. Jobbigt att prata så här. Välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi tvätta lite bil. Vi har fått grejer från Gör det med RV. Vi har fått en massa bös här. Så vi ska ösa på här nu och så ska vi se om de här grejerna funkar. Jag ska tvätta bilen utvändigt och Petra ska tvätta invändigt med de här grejerna. Så vi ser om det funkar. Åh oh, jävla, jävla, åh jävla, jävla. Först och främst då, så ska vi bösa på med... Eller vi kan filma först vad smutsig den är. Först ska vi dra på avfettning och den här är så jävla sjuk. Först ska vi dra på, det är någon jävla dåre här som håller på och sprayer med högtryckstvätten. Men jag hoppas ni hör mig ändå. Först ska vi dra på avfettning och det sjuka med den här jäveln. Först så tänkte jag så här, ja fan vad liter det är, bara en halv liter. Men det sjuka är, den här är superkoncentrat. Så att man spär ut den här jäveln och det blir 25 liter. 25 liter avfettning på den här lilla jäveln. Titta här, det bara skinner av. Jag har ju varit bilvårdare, visste ni det? Det är sant. Jag jobbar som det. Det är många år sedan nu, men... Tycker ni att det är fint förresten när jag har så här tennisskor och gubbbyxor på mig? Tycker ni att jag ser ut att vara en 25-åring som jag är? Har jag finkagorna med eller? Telefon tar jag i. Är det tajt och gött eller? Mm. När man har en vit bil så här som vi har, då måste man tätta ofta som fan. Flera gånger i veckan. Skit ofta. Det skiter väl ni i. Det blir så här bösigt så här liksom. Här blir det bösigt som fan. Multirengöring funkar till allt. Jag vet inte. Men det får du testa Petra. Det ska gå att köra rutor och inredning och allting tror jag. Och så får du använda den här duken och köra med den. Okej? Okay? Ja. Mm, bra. Nu ska jag båsa av bilen. Grejen är så här va, jag är ju bilvårdare, så jag kan visa hur man ska köra högtryckstvätten. I alla fall när man tvättar en bil så här, så kör man uppifrån och ner så här. Så, kör man av hela bilen så här först. Så där va, och sen går man på sidan och så kör man nerifrån upp. Alltså visa här. Sen börjar man nere. Mm.
Sen öppnade jag dörrsidan. Och så, då tänker jag så här, vad fan, ska du spola vatten i bilen? Nej, det ska jag inte, jag spolar så här. Spolar den av, buss. Peter har gjort fällkniven med slävkärra. Inte en droppe in i bilen. Ja, ja, ja. Rätt säker, va? Rätt säker. Inte en dropp i bilen. Rätt säker, va? Jag vet inte om vi ska prova den här asfaltslösaren. För det var egentligen bara diesel där borta som inte försvann helt och hållet. Det här luktar gött som fan. Jävlar, det luktar starkt. Oj, vi går och brassar på och kollar. Det luktar så jävla fränt utav den här, så vi går och kollar om det, om den är frän. Jag ser ju fan inte ens vart det var. Ja, den löste upp direkt i alla fall. Men man kanske ska vara försiktig med det här. Ser vi någon asfalt någonstans? Asfalt är ju såna här svarta prickar. Här kan vi ha på lite sån här. Vi kör lite på fälgar också. Jag vet inte om man ska på det kanske när det är torrt. Läggs på torr bil för bäst effekt. Ja, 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 skitsamma. Jag tror det syns knappt i kameran, men här har vi en sån här svart fläck. Det här är asfalt. Eller om det är flygrost eller vad han säger. Nu lossnar den. Flygrost kanske det heter. Säger han så? Limborttagare. Var det inte du som var bilvårdare nyss? Kommer du att säga, eller hur? Nej, jag glömde bort. Det är över 10 år sedan. Fast står det då? 3-5 minuter. Sen blåser vi av det här med högtryckstvätten. Nu ser Petra... Ja, men jag trodde inte att du filmade. Nu får du vänta. Jag kan inte. Så jävla körk. Jag trodde vi pratade om en sak. Chef, nu ser Petra att tvätta bilen. Ja. Hon ska tvätta den här, testa den här multirengöringsprylen. Vart ska du? Jag ska ta prylen. Det ligger väl i sätet? Du, hur är det? Har du tagit demenstabletterna idag? Jag tog dubbel dos. Vi ska testa den där multirengöringen här nu. Ja. Med en mikrofiberduk. Mm. Alltså det känns supersponsrat det här, den här filmen. Ja, det gör det. Hur mycket fick ni egentligen? Ska jag öppna först bara? Vet du inte om man öppnar en flaska, sprayar i... handskit i pösen. Nu vet jag. Jag har rent ratten nu, ska vi se, som RV gör.
Ratta på där nu. Oj vad du tar i. Vad tror du att lekor att det är någonting annat? Blir det inget bösigt? Jo, det blir bösigt där. Men jag har ju rena händer. Har du rena händer? Ja, det är din ny bil. Lite smart. Ja, torka av inredningen här, för det är skitigt som fan. Mm. Ska jag spola av här nu den här asfaltslösaren? Ja, titt vad det blänker. Va? Titt vad det blänker. Blänker det? Ja. Ja, jävlar det dunstade där och jävlar vad det blänkte på. Ja. Satan. Satan har perklat. Det där kan du köra hela inredningen med, tror jag. Mm. Riktigt nice. Nu kör vi. Sa du någonting eller? Jag är ju inte bilvårdare, kan jag tillägga. Är du inte det? Nej. Så du behöver inte ha synpunkter att jag är fel här. Vi skulle nästan filma innan, för nu blänkar den ju satan. Mm. Jävlar vad fräscht det blir. Satan! Satan av perkele. Hur mycket fick vi för att göra den här filmen egentligen? Ja, det var en del. Det måste ha varit en del, va? Nej, men det blev ju bra faktiskt. Ja. Det funkar ju. Jävlar vad rent det blev. Mm. Det går fan att spegla sig den där jäveln. Det är ingen fokus. Nu har vi det. Oh, jävlar, nu kan vi spegla oss i den där. Kunde vi det innan eller? Nej. Kom inte ihåg. Ja, men nu ska jag spola av bilen. Jag får ju med sig en sån här mysig grej när man ska tvätta. Den här ska vi prova nu. Skummar otroligt han skriver. Högkoncentrerat. Körsbärsdoft. Du har ju känslig luktnäsa. Luktar du, gillar du körsbär? Luktar du körsbär? Ja, luktar gott. Hur mycket som man är i då? 2-3 korkar shampoo. Oj, det är 2-3. Kanske 23, jag vet inte. Ja, skit. Eller är det så att om det inte skummar så känns det inte som att det funkar? Mm, så är det. Nu ska jag visa hur du tvättar bilen med shampoo. Jag har aldrig använt en sån här. Vad görst i mörsigt det blev. Ja, man börjar i alla fall med huvudet. Nu kör man så här va. Sen går man över på ruta va. Man kör alltså halva bilen först så här. Det här var lite ovant där. Jag är ju van att gå med svamp. Det ser ju behagligare ut. Tycker du det? Ja. En sak som var jävligt bra när man använde den här handsken var ju att typ som här när man kommer in så här, om man kör med typ en svamp så vet man inte om man är ända in och grejer. Men här så känner man ju liksom eftersom man har fingertopparna här inne.
Det är bra. Mycket bra. Jag blir lite nojig nu att den har fastnat grus i. Men då vänder jag bara på den så här. Då har jag en oanvänd sida. Jag känner mig lite som gör det med RV nu. Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Gör det med RV. Idag så ska vi tvätta en bil. Kolla på mig när jag tvättar. Det är väldigt noga när man tvättar en bil att man gör rent bilen med en sån här superduper handske från Gör det med RV, artikel nummer 47 i shoppen. Vad fan har han för dialekt? Pratar han farligt? Och fan är det? Hej och välkomna tillbaka till Gör det med RV. Inte riktigt så mycket kanske. Var fan bor han? Hej och välkomna tillbaka till Faluns nya bilvårdsprodukter. Vad fan är det? Vad fan har du gjort med bil? Hej och välkomna tillbaka till Gör det med RV. Idag ska vi tvätta en grävmaskin. Jag glömde bort hur det man gör när man tvättar en bil. Men det viktigaste är i alla fall att man är överallt och tvättar. Så att man inte missar något ställe. Det är jobbigt att prata som RV gör. Har du hört honom? Nej. Han kanske inte ens är från Dalarna. Men vi leker där. Oj! Hej på dig nu! Men hallå där! Det är ju Robin från Gör det med RV! Nej, den där kanske inte ska. Här bakom är tvättat. Det är bara fram på. Gör det med RV, Robin! Oh. Vad heter det? Gör det med RV. Vad de gör med RV. Fan vad jag tjatar om det här. Robin som har de här grejerna. Han heter Robin va? Ingen aning. RV. RV i alla fall. Han ska vara med på det här YouTube-racet som jag har arrangerat. Bland annat. Han har ju skickat med sån här duttborste som man ska hålla på att dutta med när det är bösigt i fälgar och såna grejer. Man ska hålla på så här. Men jag orkar inte. Jag använder den här handsken. Och då kommer han säkert säga, då jag använder fel handskar. Den där handsken ska du inte ha när du tvättar fälgarna. Och då tänker jag så här, du får skicka en ny till mig för nu använder den här till fälgarna. Det är jobbigt att tvätta bil annars. Den blir bösig, men jävla vad rent. Det är bra med det här med att ha händerna i, för då känner man precis vart man är. Det gillar jag faktiskt. Annars känner man ju inte vart man är. Men man får mer kontroll. Ja, man får liksom direktkontakt, banankontakt om man säger. Kolla, jag vet precis vart jag är. Men en sak som du borde införa, RV, det är en med fem fingrar på. Så att man är ännu mer rörlig. För nu känner man sig lite som det här barnet i pulkabacken som bara har en tumme. Eller hur? Hänger du med va? Ja. Gott det att hålla på med händerna och bösa runt med. Titta vad mösigt och bösigt det blev. Jag tar en till. Kolla vad rent det verkar bli. Så. Nu är det dags att spåra av skiten.
Har man gjort rätt nu så ska ju all skit redan ha löst upp sig. Så det finns ingen anledning att stå och nöta så här nära med högtrycksfötten nu efter man har schamponerat. Nu ska man bara skölja av bilen. Nu trodde ni att vi var klara, men det är vi inte. Nu ska man dra på den här, men håll käft någon gång. Det här är så här spraylackskydd som man drar på. Kolla med kolla! Man drar på så här spraylackskydd. Och det här drar man på när bilen är blöt. Och sen så spolar man av den igen bara direkt. Då, nu ska vi se. Keramisk spraylackskydd som är uppbyggt på två ben skulle man kunna säga. Dels för att ge en sjuklig avrinning. Men även för att ge lacken ett gott skydd. Ja, man sprayar på den när den är blöt, sen spolar man av den direkt och då kommer vattnet rinna av mycket enklare. Nu ska det, nu ska det rinna av mycket lättare. Så jag tänkte att du kunde liksom vara med och filma på nära håll och se om det rinner av där. Och det rinner av lätt på rutorna. Det bara kulat sig så här. Ser du det? Mm. Det känns som den är ren nu. Nu är den ren. Är den det? Inte inuti. Vadå då? Måste göra rent inuti. Nu har du inte gjort det redan. Ja, jag har gjort det kanske. Vi får se. Jag tycker det ser bra ut. Du kommer ihåg hur den såg ut innan? Ja. Såhär. Nej, vi lägger inte på en sån. Nej. Du vet vad tittarna har önskat. Vadå? Att du ska klara. Vem var det? Patrik. Jag ska fixa bilen. Vad gör du? Ska du tvätta? Ska du tvätta? Jag ska tanka. Ska du tanka? Ja. Hej! Hej! Vad ska du göra? Skjuter de där jävlar. Har du köpt en ny? Ja. Vad kostar det? Gissa. 4 000. Ja, 3 900. 3 900? Ja. Jävlar vad bra jag är på att gissa. Mm. Ja, då får vi se när du mekar då. Nej, ta bort den jävla. Nu ska jag visa en grej som är jävligt satisfying. Har ni sett den här eller? Rollern. Hundjäveln. Kolla här bara. Kolla vad hård det är. Kolla vad hård det är. Sen är man bara så här. Hit. Vad fort det gick. Man bara kör fram och tillbaka så här. Ja, man får göra några gånger. Sen öppnar man den så här. Så är bara så där i. Skitsmidigt va? Nu vet inte jag vad man vill säga. Livros ger 15% rabatt. Livros? Anger du livros så har du 15% rabatt. Jag går inte, vi spelar radio. Nu kör du. Okej. Okay. Anger du livros så har du även 15% rabatt. Då även 15% rabatt i gör det med i shoppen om du anger livros. Nu går vi hem och öppnar paket. Ja, det gör vi. Den blir jävligt ren bilen. Nu ska vi dra iväg på loppis för vi fyndar så jävla mycket fräna grejer sist. Så här riktigt guld, marmor och guld, det älskar jag Petra, eller hur? Ja. Marmor och guld, det älskar vi. Det är det bästa det. Så nu ska vi iväg och leta efter en rococo... Nej, vad heter det? Byrå. Byrå, ja. Eller hutsch. Hutsch heter det, va? Ja, kanske.
Jag vet inte vad det heter. Vi letar efter sådana grejer i alla fall. Ja. Yeah. Och jag är privatchaufför. Oj, oh, jävlar vad bussigt. Vad fan står det här? Nej men. AMG. Jävla röv. Det är stängt idag. Det är ju nationaldagen för fan. Jävla skit då. Oh, vi måste fira nationaldagen nu då istället. Hur firar man nationaldagen? Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Glass. Här ska vi äta lite drick. Åh, och smaka på en daim, Svera. Vad heter det? Ja, var ju stängt på loppisen, så det blev ingen loppis idag inte. Så nu åker vi och klipper gräs istället på en fastighet som vi ska sälja. Det växte igen som fan där borta, så att vi måste klippa gräs här nu. Skitkul det. Arbeit macht frei, blir det nu. På nationaldagen. Nu tror jag att vi är nazister igen. Men det är Petra som är. Så är från Tyskland. Jävla slit. Det är slitigt. Angående det här YouTube-racet nu som jag håller på att anordna. YouTube-racet.se. Det kan du gå in och anmäla dig som privatperson eller företag. Lätta upp stämningen på firman. 3000 spänn per bil kostar det. Det är ingenting. Det är fullt avdragsgilt också. Ni kan vara upp till 4 personer i bilen. Så länge ni har bälte på er och hjälm. Vilket är typ helt gratis. Helt sinnessjukt billigt. Så lätta upp stämningen på firman, anmäl er, gå in på youtuberacer.se och anmäl er firma och var med och rejsa där. Sinnessjukt kul är det. Och vet ni inte vad det gäller så kan ni gå in på min video som ligger lite längre ner som heter Skrotbilsrace. Exakt samma upplägg är det, fast det här kommer bli helt insane med hur mycket jävla fest och party och sköj som helst kommer det bli. Yeah, that's that. Yeah. Nu drar vi hem, eller ja, hem och hem. Utservering måste det bli. Utservering, jag har falukorvstunga nu, jag dricker en 3-5 eller 2. Nationaldagen. Nu drar vi vidare till en utservering. Jag vill ha räksoppa. Ja, det ska vi få. Ja. Titta söta. Till den lilla. Men rappa på nu för fan. Så roligt är det. Vad är det för små tofflor? Det är till mig. Vad fick jag då? Ingenting. Nej. De här ska jag ha när jag går ut och vattnar mina blommor och grejer. Ja, det skiter jag i. Hej då. Men de ser små ut. Det är storligt. Nej, de är för små. Jag visste att det var storlek. Minst 38. Minst 38? Fanns det en storlek som heter så? Minst 38! Fan! Hej på dig, hej på dig, hej på dig! Välkommen ut i friheten. Gå och kissa och bajsa och allt vad du vill göra. Öppna här. Öppna, säger jag till er. Då ser jag ingen öppna låda. Annan. Jag tar inte från kniven. Nu ser du vad fan det är. Vad är det här för en pöse? Oj. Oh yeah. Oh, jävel vad flöt idag. Jävel. Quick start. All right. Ska vi se om du spelar någonting eller? Vill ni att jag låter ut de här jävlarna eller? I nästa video. Låter ut såna här jävla högtalarjävlar. Så man kan dricka öl. Ja, jag har en jävla rabattkod för de här studiolurarna. Men det får ni senare i den här filmen. Jag tänkte prata om den här vad fan heter det?
videon. YouTube-racet, just det, så är det ja. Många ringer till mig och frågar så här: vadå, är det 3000 per person det gäller eller? Nej, det är alltså 3000 per bil. Fy fan vilken betongkaps jag har alltså, shit. Det var party igår tydligen. Kolla här då vad jag fick tag i. Min gamla kedjeratt. Så jävla sjukt. Gammal alltså. Den snart kommer den här rabattkoden. Sen var typ 12 år. Cool som fan jag. Måste skaffa en bil och sätta den i. Jo, lite rabattkoder. Allting inne på Gör det med RV-shoppen är det 15% rabatt på om du uppger Livros. Det är bra. Det kommer mer, vänta. Men alltså, när avfettningen liksom på Gör det med RV där. Det är en halv liter som du späder ut till 25 liter, vilket ger ett literpris på under 6 kronor. Vad är, liksom, vart får du tag en avfettning som kostar under 6 kronor per liter? Det är helt sjukt billigt. Och på tal om att ange Livros som rabattkod. Såna här grejer va? På studio.com kan du ange Livros så får du 15% rabatt därmed. Såna här grejer va? Som AirPods, fast bättre och billigare. Sitter som götet i örat alltså. Det är som att någon har limmat fast de här hörlurarna. Sjukt bra är de. Så gå in där, studio.com, ange Livros, så får du 15% rabatt. Och inte nog med det. Det är helt sjukt, det är julafton idag för er. Vi gör så här. Jag lottar ut till er. Kommentera vilken du vill ha. Vad fan heter den? Jo, den här heter 50. Om du vill ha sån här, kommentera 50. Om du vill ha en sån här, den heter 1. Kommentera 1. Och vill du ha båda, så kommenterar du 50 och 1 eller någonting. Kommentera, så skickar jag hem till er. Ja, inte allihop kommer inte få, men några utvalda kommer få. Jag kör slumpmässigt sån här generator. Så kommentera, så skickar jag asbra grejer. Den här spelar så in i helvete den. Ja. Yeah. Nu ska vi se, min vattenskoter ballar ju ur häromdagen, så nu ska vi gå ut och kolla vad fan det är fel på den. Jag har för mycket betongkaps för det här alltså. Vi gör så här. Vi kör ett avslut. Tack för att ni har tittat. Prenumerera på kanalen, tumma upp klippet, kommentera vad du tycker. Och så ses vi i nästa video. Just det, en annan grej. Glöm inte att gå ut på youtuberacet.se och bolagsmarknad.com. Bolagsmarknad.com är min nya annonsmarknad där du kan annonsera helt gratis. Det är som Blocket eller Hemnet eller Objektvision. Fast det är helt gratis. Ha det bra, hej!